Detta är presentationen av utvecklingsprojektet En bygglåda för arkitekter, utfört av David Bidros, Robert Kuna och mig Isabella Svensson Sundstedt. Utvecklingsprojektets bakgrund grundar sig i att många byggföretag har omfokuserat produktionen av bostäder till ett mer rationellt och hastigare uppförande. Den vanligaste metoden för att uppnå detta är att prefabricera så mycket av huset som möjligt och sedan montera ihop det på plats. Lindbäcks Bygg, ett av Sveriges ledande företag inom industriellt byggande, erbjuder lösningar med hela moduler som levereras till byggarbetsplatsen. I projekteringsfasen av denna typ av byggnader är det viktigt att förstå hur modulerna ska förhålla sig till varandra för en fördelaktig lastfördelning. Konflikt kan uppstå mellan arkitektur och konstruktion när planlösningar och byggteknik möts. Vi träffade Peter som jobbar som projektör på Lindbäcks Bygg. Och han förklarade ett återkommande problem där arkitekterna inte beaktar samverkan mellan modulernas bärande konstruktion. Genom enkla skisser visade han hur modulerna bör staplas ovanpå varandra respektive de inte bör staplas på varandra för att ta tillvara på dess bärighet. Till exempel visade han här en modul placerad på ett mindre fördelaktigt vis där ena kortsidan inte vilar på en underliggande modul. Och det innebär att dessa laster måste tas upp av en kompletterande konstruktion, vilket man vill undvika. Istället vill man utnyttja att de yttre väggarna i varje modul är bärande. För att på ett enkelt sätt förklara byggsystemets grundläggande funktioner fastställdes uppgiften att ta fram modeller av olika moduler via 3D-utskrift för visualisering av problem och möjligheter. Vi fick med oss modulmått och en skiss på modulernas uppbyggnad samt ett exempel på en planlösning som underlag till att lösa uppgiften. Vi i gruppen arbetade iterativt för att komma fram till en bra utformning av modellerna. Först och främst behövde vi bestämma hur många olika typer av moduler vi skulle ta fram samt vilka dimensioner dessa skulle ha. För att på tydligt vis kunna laborera med olika längder och bredder ska vi ut olika alternativ i frigolit utifrån måtten i exempelplanlösningen. En tidig idé var att skapa anpassningsbara modeller för att minska antalet modelltyper. Istället för att ha flera olika typer av hela moduler tänkte vi att enbart väggarna skulle kunna bytas ut för ett varierat utseende utifrån behov. Detta innebär att modulerna utformas som ett pussel varvid en låsmekanism krävs för att hålla väggarna på plats. På denna skiss kan man se hur det är tänkt att 2 av 4 väggar, väggarna längs med modulens långsida, ska vara lösa och skjutas på en huvudmodul med bjälklag. Idéerna förankrades med vår uppdragsgivare Peter och reviderades några gånger. Till exempel så ville han även ha med ett tak, vilket vi enkelt kunde lösa som en ytterligare lös komponent. De avgränsningar som begränsade vår produktion av modeller var främst produktionstekniken samt tidsramen för projektet. Då modellerna skulle skapas med hjälp av en 3D-printer var det viktigt att våra skisser skulle vara genomförbara med denna teknik. Den 3D-printer vi haft till vårt förfogande är en Ultimaker 2 med tillhörande PLA-filament i olika färger. Processen ser ut som följande. Ritningar görs i ett 3D-modelleringsprogram. Vi valde programmet Rhinoceros och dessa ritningar exporteras sedan i STL-format. Denna fil importeras i ett slicerprogram som bearbetar ritningen till 3D-utskriftsformat. Vi använder ett enklare slicerprogram vid namn Cura i vilket olika parametrar som påverkar utskriften ställs in. Dessa parametrar syns här till höger och den totala utskriftstiden som påverkas av dessa inställningar visas här nere. Simuleringen av utskriften visar var kritiskt överhäng sker, till exempel här där stödstrukturen måste byggas upp då det inte går att printa direkt i luften. Här ser vi då hur PLA-plasten smälts i trådar utifrån CAD-ritningar till en 3D-printad modell. Och för att komma fram till vilka inställningar som levererade tillräckligt god kvalitet i förhållande till utskriftstiden behövde vi göra flera testutskrifter. Även inställningar direkt i Ultimaker, såsom temperaturen på 3D-printerns munstycke respektive plattan, har betydelse för resultatet.
Det största problemet vi har haft i projektet har varit inställningar och krångel med 3D-skrivaren. Men nu till resultatet. Här över ser vi de olika väggtyper vi tog fram till de lösa väggarna. Fönsterväggar, hela väggar, väggar med dörröppning samt väggar med större öppningar. Sammanlagt blev det 6 stycken huvudmoduler med dessa mått. Skalan är 1-50. Här är foton på de utskrivna väggarna till 4x4 meters modulerna. Och här ser vi hur en modell kan sättas ihop. Vi har fått större insikt över möjligheterna och begränsningarna med 3D-utskriftstekniken samt ökad förståelse för modulbyggnadssystem. Tack för oss och tack till personerna som gjort detta projekt möjligt.